Micke möter, Micke Gustafsson bröstar ner och behandlar. Rådås hittar Bangura, bra skarv till Micke Gustafsson på kanten. Klipper tillbaka till Bangura, vi har 1-0 tidigt, mycket snyggt. Tillbaka till Langley, Bangura snor den där. Ska vi se, Bangura rycker förbi Langley. Kommer till skott, och han gör 2-0. Andra målet, Ibrahim Petter Bangura kan inte vara med och Filip Irvede har skadat sig. Första rapporten har tydligt på att det är allvarligt, en boll där mot Moradian. Blir lite missförstånd, han hos Bangura. Till Moradian som är inte offside, Bangura. Lobbar in 3-0, vi har ett äkta hattrick. Vis till matchens lirare i båda lagarna. Och det har gått till nummer 9 i Strömsberg. Ska vi se Bangura här? Nej, dåligt avslut. Han tar returen, han tar sin egen retur. Han gör 6-2. Här kommer en ny möjlighet. Tette Bangura, 2-0! Har ni sett? Oerhört märkligt. Titta. Robin Cederberg gör ju en jättetavla. Han ser inte att Tette Bangura smyger upp bakom honom. Och han bryter ju helt enkelt passningsbanan och kliver in och avslutar förbi Mattias Asper. En riktig försvarstavla utav Cederberg. Daniel Gustafsson och Martin Mutumba samspråkar om hur den här hörnan ska gå till. Det blir en lyftning in. Och det är fritt läge och det är 3-0. Och det är succéförvärvet får man säga. Ibrahim Tette Bangura som skarvar in 3-0. Tänkte många. Tydligen ganska bra, men det är ingen markering inne i straffområdet. Det är Jesper Westerberg som tappar sin spelare. Eller om det är på det sättet att... Det är sådana här presenter så... Nej, men naturligtvis någon typ av man ska ställa upp här och det ser ut som direkt att man vrider lite på mittfältet här. Jag ska återkomma till det. Tette Bangura skjuter i mål! Oj, vi har sett kanske årets mål i svensk fotboll. Skott, vilket mål! Får ta emot och vända upp alldeles för enkelt. Det är inte pressad överhuvudtaget. Men å andra sidan så är inte alla gånger man får den där typen av träff ändå. Det är det här som är skillnaden även i den här matchen om man då ser ur IFK Göteborgs perspektiv. De har två projektiler själva i första halvlek. Den går enast. Men sen också ett vakande öga på spelet. En passning där från Lorentzson in för Kenny Pavey och han är ganska stark när han kommer fram i den här situationen. Och då är det 1-1 efter det att Tette Bangura är på första stolpen. Vilket mål! Och så sedan sticker han iväg och löper ifrån Kristoffer Andersson. Tette Bangura gör det som är så viktigt, nämligen tränger sig före Marcus Nilsson. Får axeln framför Marcus Nilsson och därför har en möjlighet att komma först fram till bollen. Och när han väl är där... Passningen här kommer så när ett läge för Agon Mechmeti. Det är Tette Bangura och mot Daniel Andersson. Tette Bangura! I mål! Och så bra han gör det här avslutet. Och man får effekt direkt hos AIK med en bollvinst djup ner på egen plan. Alva rättvänd. Tillbaka lite kraft och ork och tro på att kunna vända det här. Här ser vi den här fina djupespassningen och framförallt det fina avslutet ifrån... Falko Lander. Hörnan från Pavey. Och det är bra! Och det är 1-0 för AIK! Tette Bangura! Han ska bara fram situationen. Man kan inte styra den utanför. Och nytt läge för Tette Bangura. Som är så nära. Gör 2-0. Pavey också med den här hörnan. Var Hamed Bangura och Backman. Pavey igen. Och det är bra! Och det är mål!
ny fast situation. Det är Backman är nära att stöta in. Fin räddning utav Hassan. Och så inspelet igen från Päivi. Och Tete Bangura helt ensam. Bara på de chanserna som har dykt upp. Mohamed Bangura i djupled. Får med sig den bollen, hålls i, avslutar och gör mål. Rakko förlorar närkampen mot Motumba och Tete Bangura når fram till Mohamed Bangura som trots tröjdragning tar sig förbi Wikström och kan rulla in 3-0. Ofrivilligt tycker Tobias Mattsson, och det var det kanske, men han håller ut den väldigt, och då är han där! Då är han där i luften! Och där behöver han inte ens hoppa. Liten tavla av Noring, eller? Ser väl inte helt omöjligt ut. Han försöker skopa upp bollen istället för att stöta ut den. Och det blir inte alls bra. Och då har vi 2-1 för AIK i den 77:e minuten. Bangura från in den där, Päivi. Helge Danielsson, Tete Bangura. Och Mohamed Bangura! 1-1! Tete Bangura lika så överraskad. Han försöker ju få iväg ett skott i den här situationen. Frågan är vart Mohamed Bangura befinner sig, om det är nedanför eller i linje. Jag tycker faktiskt det såg ut som att han var på rätt sida. Skottet blir till en lyckad passning och avslutet rätt upp i Kalle Jonssons första kryss. Ingenting för honom att göra. De här två killarna som med sin individuella skicklighet... Ja, det blir det farligt. Höll på att bli i alla fall. Tete Bangura till Mohamed Bangura. Svigdauskas får ut en litauisk tå och stoppar Mohamed Bangura som försöker få in bollen till Motumba. Och titta här då, Tete Bangura! Hur gick det där? Jonsson kan enas om vem det är som ska ta den där bollen. Jag tycker definitivt att det är Kalle Jonsson som bör agera i tidigare skede och därmed inte ge Motumba möjligheten att spela in bollen, för när det sker så finns det ingenting som hindrar Tete Bangura från att göra mål igen. Det var jättevanning. Det var nog det enklaste han har gjort den här säsongen. Den nionde nämligen upp på samma nivå som Tobias Hussein nu på andra plats i skytteligan bakom Mattias Ranegi. Man ser lite irritation där bakom. Halmstad som behöver ett mål, men det är AIK som i duggregnet som vi nu har behandlar bollen effektivt här genom Motumba. Vänder ut och in igen på Salomonsson, Martin Motumba. Och där kommer 3-1! Det är en spelare på något sätt. Vika och gå på, visa och gå på insidan för att sedan gå på utsidan. Snett inåt bak till Tete Bangura. Han avslutar med sån kraft och sån akkuratess som bara en målskytt gör. Som har riktigt bra självförtroende. Se där, han fintar Samuelsson och går på insidan. Sen det där avslutet. Ja, men har man gjort 9 mål sen tidigare och gör sitt 10, då drar man till och det är helt självklart att den där kommer att gå in i mål. Precis med den självklarheten avslutade Tete Bangura och jag förstår att han tycker det är kul att spela. Tappar bollen till Mohamed Bangura som tar sig förbi Ryan Miller. Bangura mot Tete Bangura. Ja, det där är en riktigt vass målskytt. Han gjorde 2 mål senast på Örjans Vall. Och titta här på Mohamed Bangura. Och så sticker han perfekt. Och Thomas Svirdauskas kan inte hålla koll på Tete Bangura och ingen chans för målvakten Carl-Johan Jonsson. Vi har en mardrömstart för Halmstads nye tränare Jens Gustafsson med tidigt insläppt mål här på Råsunda. Ja, det är bra boll. Fram till Mohamed Bangura och Tete Bangura igen! Sina lagkamrater, nu måste ni börja markera och nu måste ni börja fightas. En fin passning från Danielsson och
Mohamed Bangoura för med en ny passning, samtidigt som det är så att Mohamed Bangoura gjort sig illa här i den situationen. Vassaste målskytt. Han gillar det här att göra mål, Tete Bangoura, för sitt 13:e mål i sin 13:e start. Erik Johansson, och en mardrömshalvlek har det varit för HBK och inte minst för den nya tränaren Jens Gustafsson. Där kommer Martin Mutumba. Tete Bangoura kan prova med skott, provar här. I mål! Vi skickar liga toppen och tangering utav sitt personliga rekord också. Han sa ju här i intervjun i paus att 4 mål där gjort en match. Frågan är om det kommer att stanna vid det den här kvällen. Ja, vilken kväll för Tete Bangoura.